Hej och välkomna till Marcus Edblad Golf. Jag säger väldigt ofta att golf är ett hantverk. Och det ska jag förklara lite mer om. Det här är nämligen ett hantverk där det är väldigt viktigt att förstå vad är det för verktyg jag har i handen och hur ska det användas. Vad är tanken med en golfklubba? Vad är tanken med alla klubbor? Jo, alla klubbor, till och med en gammal hubbaklubba från stenåldern, var gjord för att göra någonting. Nämligen slå på någonting annat. Så det här är en form av hammare. Men det jag ofta ser är att man försöker använda den som en skruvmejsel. Och vad händer då med slagen när vi tror att vi har en sån istället för en sån? Och vad blir det för resultat när vi faktiskt slår en boll? Jo, så här enkelt är det. Om jag tar en helt vanlig hammare och så tar jag den i handen och så greppar jag den så att träffytan är på det sätt som den skulle vara på en golfklubba. Jag försöker alltså inte ställa mig så, utan jag låter träffytan peka mot målet. Ta mitt golfgrepp. Härifrån är det alltså viktigt att jag hela tiden ser ovansidan av den här sidan. Här ska jag se var jag än är i svingen. Så när jag gör en baksving, om jag tittar så ska jag alltså fortfarande ha samma mot mig hela tiden. Och vad är det jag försöker säga då? Jo, om vi istället använder den som en skruvmejsel så är det ju alltså en rörelse där vi skruvar bakåt och skruvar framåt. Skruvar bakåt och skruvar framåt. Då ser jag ju inte längre den där. Utan då blir det ju att jag vänder upp skallen mot himlen. Och så går jag upp och så genom bollen så måste jag snabbt vrida tillbaka. Och så vrider jag ner. Och då säger ni kanske, ja men det är jättemånga som säger att vrid ner träffytan mot marken. Ja, men det kan inte jag hålla med om. För då blir tajmingen fullständigt hopplös. Tänk er själv att slå en spik i väggen här. Med en stabil rörelse kan jag fortfarande slå hur hårt jag vill. Men hammarskallen kommer ha energin i rätt riktning hela tiden. Men vad händer om jag tror att det är en skruvmejsel? Blir inte så lätt att slå i en spik då inte? Vi måste förstå att det här är en hammare. Den ser väl konstig ut, men det är någonting vi ska slå på någonting annat med. Så slaget är en, två. En, två. Inte en, två. En, två. Det här kom som en följdfråga på händer och handleder. Och det här är väldigt, väldigt viktigt att förstå. För nu blir det ju med golfklubban istället. Skillnaden blir ju, jag har en träffyta, jag har tänkt på min uppställning, jag har tänkt på mitt grepp och allting är frid och fröjd. Men så går jag i fällan och tror att härifrån är det bara att svinga. Men det har jag hört. Har jag bara rätt uppställning och rätt grepp så är det bara slå. Men så är det ju inte alls. Bollen går ju dit du slår den, inte hur du står. Det är bara om slaget är bra i förhållande till hur du står. Då funkar det. Det är därför stansen är så viktig för tourproffsen. För de har inte en rörelse där det snurrar och far åt olika håll. Titta nu. Tån är uppåt i mitt synfält. Om jag nu vrider hit så är den fortfarande uppåt. Baksving, fortfarande uppåt. Och i mitt synfält hela tiden så ser jag samma sak. Jag kan sätta en liten prick. Jag kan sätta en klänypa som sticker upp här. Det finns massa olika trick så att jag hela tiden har den här riktad likadant. Jag kan använda jättemycket arm, hand
Och det är det man ofta säger. Använder vi mycket händer så slår vi snett. Ja, men det är bara om händerna är korkade och inte förstår vad de ska göra. Så låt nu händerna förstå att det är en hammare och inte en skruvmejsel. Så att vi alltså får bort det här. Och istället får en stabil träffyta. Därav tycker jag att det här är ett hantverk. Det enda sättet att lära sig det här igen är ju att göra rätt eller fel. Att helt enkelt skruva på skruvmejseln och få en effekt som vi kanske inte alltid vill ha. Men det fina är att vill jag någon gång snurra runt ett träd eller få kraftig skruv på bollen. Ja, men då kan jag använda skruvmejseltekniken för att då stänga klubban. Eller kraftigt öppna klubban. Så hantverket följer med hela vägen. Men det här handlar mycket om att förstå hur och vad det är jag har i handen och hur ska det användas. Det här må se konstigt ut, men det är en hammare. Den är gjord för att slå på saker. Och kan vi kontrollera så att klubban kommer tillbaka rakt istället för skruva ditåt eller skruva ditåt, då är inte golf så jäkla knepigt. En rak klubba kommer inte att generera speciellt mycket bollar ute i skogen. Så igen, hammaren och skruvmejseln, förstår vi dem, då förstår vi den där. Lycka till!